Då fortsätter vi med postdagen och postdagens bakverk. Som också ska vara färggranna och påminna till exempel om pisanka, som den här påsktårtan. Och det som är typiskt, det tar Eva. Det här, vad är det för någonting, det här är liten? Min favoritkaka faktiskt, mazurek. Namnet kan låta bekant eftersom vi har en dans som heter mazurek. Den kommer från samma region i Polen, norr om Warszawa. Den kräver ganska mycket tid att baka, för det är flera lager mördeg, glasyr, kanderade frukter och nötter. Och det är en kaka som är aldrig samma. Så det finns inte en sort av mazurek, utan i varje familj gör man sin egen version. Man dekorerar på det sätt man vill. Och det är det som är så roligt med den. Jag kan berätta kanske om Evas version på mazurek. För varken jag eller Eva är mycket stora i köket med bakning och sånt. Så en gång bad Eva sina gäster på mazurek. Och då spelade hon upp Chopins mazurek. Det går väl an också, tillsammans med bakverk. Alla blev jätteglada i alla fall, fast de fick någon annan kaka än mazurek. Och nu är det den andra kakan, alltså den som är så typisk för Polen. Det är faktiskt det är valmfrökaka. Ska jag visa den också kanske? Valmfrö. Den här massan alltså, den måste vara mycket slätt och det är rätt så mycket jobb att, att piska valmo med andra ingredienser så att det blir gott. Valmofrökocka är ungefär som sill i svenska helger, för det passar till varje helg, julbord, påskbord, överallt. Egentligen är det bara mazurek. Och kanske den här tårtan som är en typisk påskbakelse. För alla andra bakelser. Nej, inte alla, det var pascha. Ja, men pascha är en typisk påsk också. Ja, och så babba. Det här är en som sockerkaka fast bakat på jäst. Och då var det också viktigt att män fick inte vara med i rummet när det här babba växte, för de skulle förstöra det. Så det var så att män var faktiskt förbjudna i köket under bakningstiden. Och sen det som jag kanske ska berätta just om pascha, för det är mycket typiskt för just påsken. Och pascha, själva påsken kommer från namnet pascha. Och det är judiskt inspirerat. Det är alltså gjort på kvarg. Inte den sorten som vi har i Sverige som är så blött, utan det ska vara torr. Och man ska vispa det till en mycket slät massa och blanda med kanderade frukt. Och de brukade dränkas också i alkohol dagen innan. Och det tar lång tid att förbereda den här paskan, för när man har den här blandning färdigt så ska man hälla det över på en siltäckt med gastyg och så ska den stå i kylskåpet under natten. Och det är faktiskt jättegott. Det tar tid att laga den, men det är jättegott. Och Vi kan kanske visa den här, eftersom det är en påsktårta med det ser ut som en målad ägg egentligen, och det är som en konstverk. För mig är det inte riktigt en kaka, jag vågar inte äta en sån tårta. Det är en fantastisk bakelse som är en av våra
väninnor har gjort. Och den som man äter nästan som vallmofrökaka till varje helg, det är ostkaka. Den skiljer sig också från svensk ostkaka. Det är också förberett på den här typen av kvarg som man har i Polen, men man har inte det så mycket i Sverige faktiskt. Så jag uppmuntrar att gå till polska affärer och köpa polska kvargen om man vill förbereda någon av de här ostkakorna. Då var det allt. Ja. Tackar. Tack så mycket. Glad påsk! Då har vi kommit till annandag påsk, som är mycket annorlunda i Polen än i Sverige. Därför att det är en blöt måndag. Alltså det är en gammal sed som heter Smigus Dingus. Och vad innebär det, Eva? Smigus, symbolisk rengöring med vatten och piskning med riset. Man trodde att det gynnade fertiliteten. Så det var främst unga kvinnor som fick mest vatten på sig. På sig, ja, precis. Dingus är en annan tradition. Den kommer från, tyska dingen. Och det betyder att man kunde helt enkelt köpa sig från buss. Till exempel från att bli blöt genom att lämna pant. Så det var en förhandling. Mm. Det är ungefär som buss eller godis som man brukar ha i på Halloween. Ja, sen finns det äggrullning också. Inte nödvändigtvis på annandag påsk, men man slåss med ägg. Alltså man kan rulla ägg mot varandra och se vilket som krossas först. Det är det som förlorar. Eller så kan man, det här som vi ska visa, det heter valatka. Och det är så att man ska krossa ägg och så den som har starkast ägg vinner. Det är Eva som jag! Så det är en. Sen var det mycket, mycket lek med tuppar. Det var så att man hade... Jag ska visa flera. Det är en tupp som var gjort av min son när han var liten. Mm. Och det är alltså proffsigt. Men i alla fall så lekte man mycket, mycket med tuppar. Man hade en finklädd tupp som man körde med på en liten vagn. Och först var det så att det var en äkta tupp som man matade med sätt som dränktes i sprit. För att den inte skulle, den skulle ha roligt, lika roligt som alla andra. Och men sen så ersattes det av sådana tuppar, målade tuppar som kördes på vagnar. Och då är det igen det att man förväntade sig att folk gav små gåvor, antingen ägg eller pengar för det. Ja, vad har du mera? Jag tror att för de flesta är det en dag, alltså den blöta måndagen är en dag där folk inte alltid vågar att gå ut, eftersom om det är kvinnor. För då kan det vänta en gäng pojkar runt hörnet med en hink vatten. Och det går inte att fly från dem helt enkelt. Nej. Så det kan bli väldigt, väldigt blött. Jag minns att det var så att pojkar fyllde vattenballonger, alltså med vatten. Och när dörrarna på spårvagnen öppnades så kastade de in ballongerna med vatten som skvätte på alla på spårvagnen. Men alla måste ta det. Det är tradition. Man vill inte ifrågasätta en sån tradition och då kan det sluta illa. Ja. Det var det hela. Ja. Vi tackar så mycket. Tack så mycket. Kolla vilka fina ägg jag har målat. Titta på min, jag har också målat en fin.